I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Kom, helige Ande, kom, uppfyll dina troendes hjärtan, upptänd i oss din kärleks heliga eld. Amen. Idag har vi kommit till andra avdelningen. Det handlar om bönen, om livet i Kristus. Och det handlar alltså då om Herrens bön, Fader vår, den viktigaste bönen vi har. Och som vi ber i alla sammanhang då vi samlas. Vi ber den i mässan, vi ber den i breviariet som det heter, tidigärden. Och i övriga sammanhang då vi kommer samman. Som ni vet, lärjungarna såg Jesus be. Och till slut så frågar de honom, lär oss att be. Lär oss den rätta, så att säga, böneformen. Och de kände naturligtvis till sitt folks böneliv. Vad var det? De bad saltarsalmerna. Bland annat kung Davids saltarsalmer. Han har inte skrivit alla, men många har han skrivit. Och de bads ju i synagogan, de bads i templet. Plus andra böner. Så det kände de ju naturligtvis till. Men de bad Jesus om den här speciella bönen, en speciell bön. För antagligen var det så att alla profeter, alla andliga vägledare på något sätt gav instruktioner till hur man skulle be och vad naturligtvis man skulle be. Innehållet i den här bönen. Och Jesus ger dem en bön som vi säger, som bland annat Tertullianus, den andliga väl skrev, att detta är sammanfattningen av hela evangeliet. Och vi är alltså i katekesen, och det är nummer 578, så att ni vet det. 578 börjar vi på. Och det handlar alltså om Fader vår. Och katekesen frågar naturligtvis då vilket är ursprunget. Och det har sagt, det är Jesus själv som lär sina lärjungar den här bönen. Och de ska i sin tur ge den vidare. Och vilken ställning har Fader vår i skrifterna? Och vi ser att det är en sammanfattning av evangeliet. Det är en sammanfattning av Jesu budskap när han förkunnar riket. Så därför är den på den viktigaste platsen. Det är den viktigaste bönen. Och sedan, den är i sammanhanget, så är det i bergspredikan. Den vi använder i gudstjänst och så, det kommer alltid taget från Matteus. Och när vi hör Fader vår, vi säger ju aldrig Fader min. Min fader, vi börjar inte på det viset. Och även om du sitter ensam och ber den, så ber du Fader vår. Och det lär oss någonting mycket, mycket viktigt. Att det är precis som något helgon har sagt, ingen går ensam in i himlen. Det finns ingen möjlighet att göra det. Du går inte ensam, du kan inte avskärma dig från resten, från Guds familj. Vår tro är en familjetro, skulle man kunna säga. Vi är syskon, Jesus undervisar om i det här början, att vi har en fader i himmelen. Och inte en fader, det betyder ju flera saker. Far, det att han är upphovet till livet, och det gäller ju hela mänskligheten. Men också om man begränsar det lite mer, så är det i synnerhet till det som blir släkt genom Jesus. Vi har ju sonskapet, alltså vi är barn till Gud, fader, på ett speciellt sätt genom sonen. Det är han som är sonen framför alla andra. Det är han som är född av fadern före all tid, som vi säger i Nicenska trosbekännelse. Det är inte vi. Vi är inte det. Vi är skapade av fadern till avbild av Gud. Men vi är inte födda före all tid. Det kan vi inte säga om oss. Så vi får det här, den här relationen, det här släktskapet med fadern genom son, genom Kristus, genom Jesus Kristus. Och det är hans namn vi har rätt att säga Fader vår, att det är vår fader. Men vi nämner detta och kommer ihåg att det tillhör kyrkan som familj, kyrkan då, alla de som är döpta in i Kristus, i treenighetens namn. Att vi säger det på ett speciellt sätt i gemenskap med dem.
I den yttersta gränsen så är det naturligtvis alla, hela mänskligheten, som det står också i katekesen. Därför att alla är skapade, finns inte en människa, inte någon buddhist eller hindu eller muslim, eller som inte är skapad av Gud. Det finns ingen, det spelar ingen roll vilken religion man har, eller om man inte har någon religion, alla är skapade av Gud. Men det där speciella, den där närheten till Fadern, den får vi genom Jesus som uppenbarar Fadern för oss. Och vi vet ju att när Filippos, som vi firar nu i maj månad tillsammans med Jakob den yngre, då frågar han Filippos, visa oss Fadern. Och Jesus, han är lite förvånad och säger, så länge som jag har varit med er, och så ställer du en sådan frågan, den som har sett mig har sett Fadern. Jag tror också att jag skulle bli tyst om jag fick ett sådant svar. Och fundera på detta. Vad menar Jesus? Vad menar han? Den som har sett mig har sett Fadern. Och fäderna förklarar ju detta att även om Jesus gick på jorden så var han fortfarande i himlen. Och det är naturligtvis en hemlighet som det är svårt att tänka sig. Det är svårt att tänka sig. Vi har hört om bilokation till exempel, människor, Pater Pio till exempel, som var på två platser samtidigt. Och det har man ju hört om och så. Men Jesus, han var alltså i himlen fortfarande när han var på jorden i mänsklig gestalt. Och det där är väldigt, väldigt svårt. Men han säger, den som har sett mig har sett Fadern. Men framför allt, det är han som förverkligar Faderns vilja. Det är han som visar oss Faderns vilja. Och han refererar ju hela tiden till detta att utföra Faderns vilja. Han är inte här för att göra någonting eget, utan för att utföra Faderns vilja. Och Jesus ger också en av de vackraste beskrivningarna, även om vi har många vackra beskrivningar av Fadern. Många som antyder eller anklagar Gamla testamentet att det ger upphov till en snedvriden gudsbild, att Fadern är hämndlysten diktator och som vredgas och vill ha mor och allt möjligt. Den läser inte Gamla testamentet rätt. Och det är därför det är så farligt att läsa Bibeln överhuvudtaget utanför kyrkans gemenskap, utanför det som fäderna från början har tytt att det här betyder det. De hade den helige ande och en helige andes garanti som kyrkan har att läsa det rätt, annars kan det bli hur galet som helst. Hur galet som helst. Jag kan bara ta ett exempel. Det här med att man ska slå ner sina fiender och så. Men varför ska man inte älska sina fiender? Ja, men snälla du, det talas inte. De här personerna i Gamla testamentet som det talas om, som ska slås ner, fiender som ska slås ner. Det handlar om våra andliga fiender. Men för att förstå det så tar man till naturligtvis då konkreta folkslag, människor, de avgudadyrkarna till exempel. Ofta står det här och vi vet att när man skulle gå in i det förlovade landet och inte ville köra ut dem som var där innan, då blev Gud vredgad och sa, ni har inte gjort det jag befallt er, för de ville vara snälla kanske. Nu ska vi vara snälla här. Och vi ska inte slå ner dem, vi är rädda för dem. Och det handlar om våra inre fiender. Den fiendskapen som finns i människan, att vi vill inte ta bort det gamla livet och leva det nya. Och då måste det ske faktiskt med andlig våld många gånger. Låt oss säga att jag har förfärligt HBR. Att jag inte kan gå förbi en affär utan att köpa någonting. Och det är bra för kommersen alltså. Det är väldigt bra för dem som säljer och så. Men det kanske inte är bra för min ekonomi, det kanske inte är bra för min familj som får kanske lida för detta. Jag bara handlar och handlar och handlar och köper massa bråter som jag inte behöver. Om det vore åtminstone någonting jag behöver. Men det kanske det inte är. Och liksom jag förlorar massor med pengar på detta, då är det en andlig fiende för mig. Det förstör mitt liv. Det förstör mitt liv. Och den här fienden måste jag verkligen döda. Den här habegäret måste jag döda. Det är en andlig fiende för mig. För att jag ska kunna leva i den frihet som jag är skapad för. För vi har hela tiden så här. Och var och en av oss, om den är ärlig, han eller hon är ärlig, så måste han säga, jag har det och det problemet. Och det är verkligen en andlig fiende.
Men Gud Fader som alltid ställer upp för oss och tar emot oss och hjälper oss om vi vill slåss mot dessa fiender. Men den här friheten måste vi ha. Guds barns frihet. Vi måste ha den andliga friheten. Att vi lever ett liv som är i harmoni med Faderns vilja. Och Jesus ger alltså en av de vackraste beskrivningarna av Fadern. Vem han är i liknelse med den förlorade sonen. Som ni alla kommer ihåg. Han säger att Fadern är den som har naturligtvis. Det är två grupperingar av människor. Av söner och döttrar till Fadern. Den äldre som har stadgat sig och resonerar och säger att det är bäst att vara hos Fadern. Jag vill leva i gemenskap med Gud. Jag vill leva i gemenskap med Gud. Man är lugnt och skönt här och bra. Och kräver ingenting egentligen av Fadern och så. Men den yngre, han är orolig. Han vill testa livet helt enkelt. Han vill pröva på vad som finns där ute. Och ett liv bortom gemenskapen med Fadern. Och han vill till och med ha ut sitt arv. Och han försnillar ju alltihopa. Det är alltihopa går upp i rök. Och till slut får han stirra där på de grisarna som äter maten. Han får inte ens den maten som grisarna får. Och blir behandlad mycket, mycket illa. För till slut så blir man behandlad i världen. Jesus säger, så är behandlingen av människor. Men världen där ute ska bara utnyttja dig. Den ska inte göra någonting annat. Så länge du har någonting att ge samhället, världen, så kommer den utnyttja dig, kanske hylla dig till och med, men har du ingenting att ge, bort med dig. Så är det med världens mentalitet. Och det är därför också vi hör saker som diskussioner idag som kanske var helt omöjliga att höra för bara några hundra år sedan. Till exempel detta med eutanasi, dödshjälp idag. Det har blivit en väldigt viktig fråga, därför också den katolska organisationen Respekt har gett ut ett särskilt häfte om detta, att det ska behövas göra det. Det är ju konstigt. Men abort, det vet vi, det är en speciell fråga. Men eutanasi, därför att nu vill man göra det på lite var. Kanske kommer vi så långt som i Nederländerna att du känner dig deprimerad. Ja, vi ger dig dödshjälp. Och detta är, kallas också förvrängs, naturligtvis kärlek, omsorg om människor till och med. Så kan man lura människor att det är omsorg att döda andra. Därför att de är ju i vägen. En människa som är deprimerad, det är klart att de är i vägen. Vi ska behöva ta hand om en deprimerad och sjuk människa. Det är bara en belastning för oss andra som känner oss friska. Det är väl bra att man, de får en spruta eller en piller och så blir vi av med dem och de blir av med sig själva. Och så långt har det gått alltså. Debatten är, och det är människor som seriöst talar om detta. Så Jesus han visar verkligen hur samhället är redan då för 2000 år sedan. Om samhället inte har något behov av dig, om du inte tillför någonting, bort. Inte ens lite grismat fick han. Och då besinnar han sig och så tänker han så här. Om jag hade i alla fall bättre i Faderns hus så skulle ingen, inte ens tjänstefolket bli behandlade så av min fader. Inte ens tjänstefolket behandlar man på det viset. Utan det finns alltid överflöd att få i Faderns hus. Alltså gemenskap med Gud. Och han besinnar sig och går tillbaka. Och Gud Fader, redan innan den här sonen som har då förstört hela sitt arv, redan innan han har bett om förlåtelse, så springer Fadern emot honom och vill ha fest. För nu ser han honom komma igen. Och det är precis som om Fadern vore rädd att den här förlorade sonen skulle ändra sig på vägen och kanske skämmas. Ni förstår vilken gudsbild som Jesus ger. Men det hela urartar ju. Och det blir, och Fadern får en ännu större sorg. Därför att över glädjen som den återvunne sonen då, den som var död, har kommit till liv igen. Och då träffar Fadern denna otacksamheten och denna ilskan på något sätt.
som är inpyrd i den äldre sonen och inte förstår vad han har att slippa och uppleva den här förnedringen. Nej, han skulle gärna vilja uppleva den här också kanske. Men han visar sig att han är inte glad. Men titta, han har ju förstört allting han fick av dig. Och du låter honom komma tillbaka. Du låter honom komma tillbaka precis som ingen. Och du gör fest för honom. Gör du fest för mig kanske? Och då förstår man att han uppskattar inte vad han har. Och detta är den stora sorgen för fadern. Detta, inte att den yngre sonen har gått ut och levt vilt liv. Tjosan hejsan och förstört allt. Men han kom ju tillbaka, han blev ju räddad. Och jag säger ofta till det till föräldrar och så som är väldigt oroliga för sina barn. Tänk på liknelsen av den förlorade sonen. Det kanske behövs för din sons eller dotters utveckling i livet att leva några eller många vilda liv för att sen inse vad relationen till Gud innebär. Det kanske behövs. Och ibland så behöver man ha mer så liksom blickar på dem som går ideligen i kyrkan och hela tiden håller sig trofast och säger vem vet vad som kan ligga där och pyra. Att det är någonting under. Det kanske inte är så mycket glädje i detta. Det kanske inte är så mycket, utan man gör det för om känslan av tvång. Jag ska gå i kyrkan. Jag ska be. Jag ska göra det för jag har blivit uppfostrad så och det ska man göra. Sen är det inget mer med det. Men det är egentligen ingen relation till Gud. Och det är ju stor sorg för fadern naturligtvis. Stor sorg. Att det inte finns glädje över det. För det är en glädje. Är det någonting som jag tycker den största rikedom jag har fått i mitt liv. Det är ju detta att upptäcka Gud. Att försöka få vara med Gud. Och naturligtvis jag tycker att var och en av oss är lite den förlorade sonen ibland. Jag kan inte komma ifrån det. Jesus säger det inte sådär uppenbart. Men var och en ibland har lite trots och gör lite emot. Men det värsta är när vi inte uppskattar gemenskapen med Gud. I kyrkans gemenskap. När vi inte uppskattar den. Inte glada över det. Och tycker här har vi allt vad vi behöver. Jag får ju all den rikedom som faderns hus ger mig. Jag får förlåtelsen. Jag har blivit vigd genom dopet för det första. Att tillhöra den här familjen. Jag får förlåtelse i bikten. I försoningens sakrament. Jag blir hela tiden livnärd av Kristus själv. Inte av någon symbol. Utan av Kristus själv. Som säger, detta är livets bröd. Och det ber vi också om i Fader vår. Fäderna säger att det är någonting vi ber om i Fader vår. Att bli livnärd av Kristus i sakramentet. Vi blir alltså hela tiden reparerade kan man säga. Ni vet i Östkyrkan så ger man kommunionen genom sked. Det är inte bara det att man tänker på barn blir matade. Utan det är precis som för man fick medicin. Åtminstone här var det genom att man fick någonting att dricka. Det var medicin på en sked. Och det är det de tänker på. Att kommunionen är medicin för allt det som har sårat och gjort själen sjuk. Att Kristus, det finns även i våra böner uttrycket den gudomlige läkaren. Jesus den gudomlige läkaren. Och detta får vi. Och har vi då tacksamheten över detta. Och när vi säger Fader vår. Och tänka på all den ömheten som Gud Fader har för oss. Han skapar inga liksom, betjänter eller slavar eller så. Utan det är verkligen en relation som Gud vill ha med oss. Men vi ska komma ihåg i början av Fader vår att det är en relation som har liksom också horisontalt, inte bara vertikalt utan också horisontalt, oss emellan, vi som har blivit döpta in i Kristi död och uppståndelse. Den uppdelas ju i sju delar, sju böner står det här. Och de första tre, precis som 10 Guds bud, handlar om relationen till Gud. Fader vår, vi säger så att vi ber om helgandet av hans namn. Vad betyder helgandet av hans namn?
Det handlar om lovprisning. Det är många som inte kommer så långt. Vi säger Helga att var det ditt namn, men lovprisning är någonting som är väldigt svårt för väldigt många människor. Nu pratar jag inte om bara att sjunga lovsångsmusik och sådär, liksom som våra barn gjorde idag efter kommunionen. Det är en lovsång. Men verkligen har lovsången inom sig. Vi talar ofta om det här magnifikat själen. Alltså att vara utrustad med Marias benägenhet till att tacka Gud för att se Guds kärlek i allt. Och hon prisar Herrens storhet. Och då har man kommit väldigt, väldigt långt på den andra. Jag skulle säga det är de som har kommit längst. De som kan prisa Gud i alla livets situationer. Och förstå att Gud är ingen sadist. Många tror det. Att Gud är en sadist. Han sitter där och väntar på när han kan pina och plåga mig. Eller ta någonting ifrån mig i livet. Gud är inte sån. Det är ju en avart av Guds bild som inte stämmer överens. Och naturligtvis den onde fienden, som han med hornen, ni vet. Han är ju väldigt glad om vi får en sån gudsbild, om vi får sneglar på Gud på något sätt med lite suspekter och sådär och tänker och älskar mig Gud verkligen. Det går in i det där. Om Gud älskade mig, skulle han tillåta att bilen gick sönder? Skulle han tillåta att kylskåpet exploderar? Eller om det nu kan explodera, vet jag inte. Men ni förstår vad jag menar. Skulle tillåta att jag kom i kontakt med den här besvärliga människan. Om Gud verkligen älskade mig, då skulle han ju liksom hålla mig borta från allt det här. Han skulle beskydda mig från alla sådana här saker. Då står det inte att vi till och med ska kunna liksom trampa på ormar och jag vet inte vad. Ingenting ska skada. Står det inte? Och då kommer vi in i den här frestelsen att du ska inte fresta Herren din Gud, säger Jesus. Fresta inte med honom och säga någonting sådant. För han tar hand om dig med kärlek. Men det är du som inte ser det. Det är du som inte ser det. Det är precis som någon som inte använder glasögon. Han behöver glasögon. Och säger man, vad hemskt vad det ser rörigt ut alltihopa. Varför ska det vara så? Ja, det är rörigt därför att du inte har glasögonen på dig. Du ser inte rätt. Och så blir det. När man inte ser med kyrkans tro, med de heligas tro, då förstår man inte Guds vägar. Till och med de många gånger var tvungna att vara ödmjuka och säga att sker din vilja. Att bara säga det, sker din vilja. Jag vet inte varför detta händer. Många gånger är det för att vi ska bli ödmjuka och tålmodiga. Det är någonting som de flesta av oss inte är. Jag har träffat ytterst få människor i mitt liv som har båda de här komponenterna. Ödmjuka och tålmodiga. Antingen liksom för ivriga i någonting och de säger, men varför ger mig inte Gud? Varför hjälper mig inte Gud? Varför? Eller också liksom, och när de får hjälp så ser de den inte. Det fattas den här ödmjukheten att se att Gud gör det. För Gud hjälper alltid i alla situationer. Är det någonting vi får? Och när vi inte får det så är det för vårt eget bästa. Jag tycker om de här väldigt gamla bönerna. Där det står i gamla novenabönor. Jag vet inte, ni som ber novenabönor, så står det oftast i de här gamla klassiska novenabönorna. Alltså, jag ber om den här nåden. Jag ber om den här hjälpen. Men om det inte skulle vara för till min själs bästa så vill jag inte ha det. Och det är då det klassiska. Det säger, moderna uttryck säger inte någonting sånt, för det ska vi ha. Vi vill ha det, för vi har förstått att vi behöver det här. Vi behöver den här hjälpen. Men de gamla och vise, de förstod att så kan man inte be. Utan det måste vara i enlighet med Guds vilja. Och vi vet också ett klassiskt uttryck att om Gud vill straffa dig, då ger han dig vad du vill ha. Det är straffet. Då får du vad du vill ha. Men inte vad han vill ge. Och det är ofta så. Det ser man ibland. Och sen ångrar man sig över det. Att man vill. Och så, i den här bönen så ber man om helgandet av Gud. Det är det första. Och Jesus lär oss detta. Att vi ber den här gemenskapen. Att vi har den här relationen.
faderrelationen till Gud, och vi vill lovprisa honom för hans egen. Tänk när man kommer så långt att man lovprisar Gud för hans egen skull, inte för det han ger. Det ser vi ju i helgonen. Ofta säger så, tack gode Gud att det blev vackert väder idag. Så, inte tack gode Gud bara för hans egen skull. Och i helgonen, många av helgonens böner ser man ju detta, att de tackar Gud för hans egen skull. För den han är, inte för det han ger bara. Det är klart att vi tackar Gud för det han ger. Men om man kommer så långt att man med Maria också kan börja att lovprisa Gud för hans storhet. Sen ber vi om hans rikes ankomst. Det är det som Jesus talar om, att ske din vilja, Fader, inte min. Som Teresa av Avila brukar påpeka, hon sa ju alltid det att vi ger inte Gud tillåtelse att han ska göra vad han vill. För Guds vilja kommer att ske oavsett vi vill det eller inte. Men vi ber om att vi ska bli öppna för allt det som Gud vill. Att det inte ska finnas något motstånd där inne. För det är motståndet som kommer att ge oss besvikelser och sår och lidande. Och onödigt lidande, ett lidande som Gud inte vill. Utan Gud hjälper ju dem som vill hans rikes ankomst. Och det står här i första Timoteusbrevet 2:3-4. Vad är Faderns vilja? Faderns vilja är att alla ska bli räddade. Det handlar om frälsningen. Alltså, många gånger, jag hörde en gång en dam som sa, och vem vet vad Gud vill, om vi ska äta potatis eller ska äta ris idag? Alltså, behöver inte Gud säga om vi äter potatis eller ris. Det är ju våra grejer, sådana här praktiska saker. Utan här handlar det om att gå frälsningens väg. Detta är vad Gud vill, att vi ska leva i gemenskap med honom. Och då lever vi också i kärlek till varandra. Det är den viljan vi talar om nu. Och att vi accepterar också allt det som för oss på frälsningens väg. För det gör det, vad vi än går igenom, så är det en frälsningens väg när vi accepterar allt helt och fullt. Från Faderns händer. Att det är kärlek. Det är, allting är av kärlek. Om vi kommer så långt, då är detta att vi öppnar oss för hans rikes ankomst. Himmelrikes nycklar. Tack, det behöver jag. Så att vi inte försvinner. Mm. Sedan den tredje då, som hans rikes ankomst, förverkligandet av hans vilja. Och detta är ju vad vi vill göra dagligen. Att öppna oss för detta dagligen. Och vi ber sen, vi fortsätter ju sedan att be om sådant som är väldigt praktiskt. Först och främst ge oss föda. Vi ber om två saker. Vi ber om den andliga födan, säger fäderna, och där inkluderat också kommunionen, alltså eukaristin. Vi ber om den vardagliga födan, det som vi har behov av. Och aposteln säger ju, om ni har det som ni behöver, så ska ni vara nöjda med det. Det ingår också detta att vi ber om det, att vi ska vara nöjda och tacksamma över det vi har. Finns det någonting som är osympatiskt i människor, är väl otacksamhet. Finns det något som är mer osympatiskt? Otacksamma människor, när du ger dem någonting, när du gör någonting för dem, när du är någonting för dem, stöd dem, men de är inte tacksamma. Och de ska bara ha mer och mer och gnäller i alla fall. Sådana människor skulle man, som moder Angelica brukar säga, man önskar att de trillar på ett bananskal. Mm. Och jag håller med henne helt och fullt. Otacksamma människor, det nej. Utan att denna tacksamheten, att andra människor som är liksom, de är redskap för Gud, att kunna se detta. Jag ser många gånger när jag liksom har tänkt, hur ska jag göra den här gången? Och så har Gud skickat någon person och liksom som har erbjudit sig att göra detta eller hjälpa mig med någonting. Och jag ser tydligt och klart, men detta är ju Gud som har liksom kommit in i mitt liv och hjälper mig med detta. Jag behöver inte oroa mig för någonting.
Och jag tänkte, liksom jag satt på min födelsedag en gång, för det var någon som hade sagt någonting om det, hur livet var och sådär, resonerat över livet. Jag tänkte, nej, jag kan inte hålla med om detta. Om jag ser mitt liv så ser jag, det är ju bara den ena barmhärtigheten efter den andra. Och det är ingenting i livet som jag egentligen hade behövt oroa mig för. Ingenting. Jag kan inte komma på en enda tillfällighet där det inte har löst sig på något sätt. Till det bästa också. Till det bästa. Till och med sådant som har verkat kanske dramatiskt eller gjort ont på olika sätt. Men Gud har använt sig av allt detta och låtit mig uppleva det. För min skull. För min skull. Att han har använt sig av detta. Det är Guds försyn i allt. Och när vi ber Gud, egentligen är det nästan onödigt att be om det, tycker jag. Men Jesus säger att vi ska be om detta. Ge oss idag vårt dagliga bröd. Därför att vi ska vara medvetna om det. Att vi får allt från honom. Det är av honom vi får allting. Vår hälsa, att jag kan gå upp på morgonen, att jag kan andas idag, att jag överhuvudtaget kan göra någonting för hans ära, att jag kan be en bön, att jag får tro på honom. Det är ju han som ger mig allt detta. Det är ju han. Det är Gud som ger allt detta. Och sen ber vi då om detta, att förlåta. Och vi ber om förlåtelse, men också att vi ska förlåta de oss skyldiga. Att det handlar inte bara om en sida, att jag bara gör upp med Gud. Det är många som vill ha det på det viset, men de gör inte upp med de andra. Och det är naturligtvis det är ett problem här, för det finns människor i ditt liv som inte vill göra upp med dig. Som inte vill förlåta dig, som inte vill ha förlåtelse. Vad ska jag göra då? Du går vidare. Men du måste vara beredd för att en människa som kommer fram till dig så och ber om förlåtelse och ber om en ny start, att du ger den. Och inte säga, aha, nej, passade inte förut när jag ville, när jag var på det liksom humöret att jag ville förlåta. Då, men nu kan det kvitta. Då passar det minsann inte. Så får man inte vara. Utan det får bli där det blir, och kanske blir det aldrig. Kanske får jag dö med detta, att det finns människor som inte vill försonas med mig. Men jag ska vara beredd att vara försonad med dem. Detta är viktigt. Att jag kan be om barmhärtighet för de människorna som går omkring med det här oförsonade. Att jag ber om barmhärtighet för de människorna. Gör jag det? Eller låter jag det bara vara? För då har jag gjort någonting. Många säger, ja men det är väl inte tillräckligt. Det är mer än tillräckligt. Det finns väldigt många människor som inte ens ber för några andra. De ber bara för dem de älskar. Naturligtvis ber för man och hustru, för syskon, för barnen, för föräldrarna och så. Men de ber aldrig för några andra. Naturligtvis i kyrkan tvingas de att be för påven och biskopen och så. Men om vi inte tvingar i liturgin, så jag vet inte hur många av oss som skulle göra det. Det vet jag faktiskt inte, om vi ska vara ärliga. Annars är det bara att jag ser ju det på mässintentioner som är de allra flesta. 99% handlar det bara om de egna. Att man ber om mässor för sina egna. Jag tänker ibland att vi är uppfostrat ett släkte av egoistiska människor. Att bara tänka på sina egna. Det är inte den kärleken som Jesus har gett exempel på. Kärleken måste vara mycket, mycket större än så. Tänk om jag bara gick och någon frågade. Tänk vad lyckliga pater Josefs anhöriga är som har någon att ber för dem. Det är de jag ber minst för. Absolut de jag ber minst för. Det första jag ber för, det är det är kyrkan naturligtvis. Men det är orden, min orden, mina medbröder, de som har det svårt att leva ordenslivet till exempel. Sen är min församling, för det har kyrkan gett mig uppdraget att be. Att jag ber varje dag, offrar mina lidanden för denna församling. Det är Guds uppdrag, och det är vad Gud förväntar sig att jag gör. Att jag tänker först och främst på denna församling. Sen på alla de som har bett mig om förbön. Och sist på listan kommer mina anhöriga. Men jag tror inte de mår dåligt av det i alla fall. Men det är de sist. Men jag vet att Jesus sagt att det finns ingenting märkvärdigt med detta. Att älska sin egna. Det är helt naturligt. Det är bra. Det ska vara så. Men det är inget övernaturligt. Det är inte där du visar att du har tro, hopp och kärlek. Utan det gör du när du ber för dem som inte förtjänar det.
Till exempel de som är en liksom skoskav för oss i livet. De som är den där lilla stenen som vi helst skulle vilja liksom trolla bort ibland. Det finns ju människor i släkten kanske, på arbetsplats, i samhället, i församlingen. Sådana som vi tycker är rena rama skoskavet. Och vi helst skulle vilja trolla bort. Och det är just de som där vi ska ge vår kärlek. Och när Herren säger innan du går fram till altaret och lägger ner din gåva, vad ska du göra för någonting? Gå och försona dig med din broder. Och det är där vi har ett problem. En del, jag vet att det är de som till och med förvägrar sig själva kommunionen. För de säger, men jag kan inte uppfylla detta. Och då säger jag så här. Är det din önskan att om du kunde, skulle du då försonas med den här människan eller med de här människorna? Och om du säger nej till detta, om du säger nej, jag vill inte ha någon försoning. Så, ja, då ska du nog inte ta emot kommunionen om du känner på det viset. Men om du säger, ja, det är klart att jag skulle vilja ha, försoning med alla människor. Jag skulle inte vilja ha något otalt med någon. Då kan du med lugn och ro ta emot sakramenten. Du behöver inte oroa dig. Och när du till och med kan gå fram till Herrens altare och säga, jag bär fram de här till dig, Herre. Precis som kompisarna till den lame mannen, så bär jag fram dem till dig. För naturligtvis det är människor som inte vill ha försoning, de är ju sjuka på alla möjliga sätt. Framförallt de lama, de kan inte gå Guds vägar. Så vi ska bära fram dem till Herren. Och det är när vi ber om detta, förlåt oss våra skulder så som och vi förlåta dem och skyldiga äro. Så är det just detta. Vi innesluter, vi ber om detta i den här frasen. Och vi ber om stöd i frestelsen. Vi vet att frestelse, det tror man det är något onödigt ont. Men det är det faktiskt inte. För frestelsen, den ger oss ödmjukhet. Frestelsen att också se vårt beroende av Herren. Precis som Herren säger till sina lärjungar, utan mig kan ingenting. Jag tycker en av de bästa fraserna som finns liksom av Herren, där han målar upp hela verkligheten. Vi ser apostlarna har gått ut och de har predikat i hans namn och de till och med botat sjuka. Och de är jätteglada, de är nog stolta tror jag. De känner sig viktiga. De kommer tillbaka. Men Jesus säger, det är inte det som ni ska glädja er över, vad ni åstadkommer i livet, vad ni klarar av. Utan vad är det de ska vara glada över, säger Jesus. Kommer ni det? Vad är det de ska vara glada över? Att era namn är skrivna i himlen. Detta ska vara glädjen. Detta ska vara glädjen. Att era namn är skrivna i himlen. Inte vad ni åstadkommer. För om en åstadkommer mer, så är det inte för att den är duktigare eller viktigare. Så vi sätter ju sån här rangskala i livet att hon kan sjunga, hon är som en ängel och hon är fantastisk den människan. Och eller hon kan baka bröd och kakor som ingen annan och han kan ju snickra. Tänk vad han kan reparera hus. Tänk vilken fantastisk man att kunna göra detta. Så tycker vi sätter vi olika rangor och den andra är, kan ingenting vara värdelös den människan eller så. Så tycker vi att vi sätter rangordning på folk, vad de kan, vad de utför och vad de äger, hur de ser ut, alla möjliga saker. Och så vet vi det, får vi höra av Herren, utan mig kan ingenting. Ni kan inte ens andas. Ni skulle inte finnas till överhuvudtaget om det inte vore för mig, säger Herren. Det är mitt allt det som är utfört, det är jag. Min ande, min kraft som har utfört det. Genom er och ni får vara mina redskap och ni ska vara tacksamma för detta att ni får göra någonting. Men det, glädjen ska ni inte ha i det. Och jag tänker på Franciscus som återkommer till det som han säger på dödsbädden. Och det är så fantastiskt. Han säger det till sina bröder, hittills har vi gjort lite eller ingenting. Så låt oss börja nu. Och det säger han på dödsbädden. Han såg inte det han hade åstadkommit, det andra tyckte var så fantastiskt. Ja, men det är inte jag som har gjort det. Han var helt medveten om detta, att det var inte han, utan det var fadern. Han kunde ju uttala, fader vår, en otroligt viktig bön för Franciscus. Och han uttalade oftast bara de första två orden,
Fader vår. Sen kom han inte längre. För han var full i kontemplation över detta. Att han, den där lilla människan, kan få säga, rikta sig till Gud den allsmäktige med Fader vår. Att det är min far. Och det tyckte Franciscus var någonting så otroligt. Och han var lite sårad över att folk kunde bara säga Fader vår precis som det var ingenting. Som det var självklart att jag får säga Fader vår. För Franciscus var det inte så. Och där ser vi skillnaden på heliga och oheliga. Deras insikt om saker och ting. Om alltings rätta värde och plats. Och det är det som är fantastiskt med helgonen. Och de visste ju också att vi behöver stöd i frestelse. Och frestelse lär oss att vara ödmjuka. Lödmjuka inför Gud. Där Gud låter oss se många gånger i våra svagheter vilka vi verkligen är. Det är ingenting att bli ledsen över eller liksom bli nedslagen över. Absolut inte. Det ger oss det rätta perspektivet. Men också att vi längtar efter den fullständiga befrielsen som är det eviga livet. Och naturligtvis så ber vi i slutet på denna om befrielse från den onde. Ondskan, att vi inte trasslar in oss i ondskan på något sätt och ger vårt medgivande till någon form av ondska. Detta är då Herrens bön och jag vill avsluta dagen med den här lilla utredningen av Fader vår med det som Franciscus skrev. Det finns många helgon som har skrivit en meditation eller parafras eller vad man kallar det för över Fader vår. Och det har Franciscus också gjort. Det är på sidan 5. Jag tänkte att vi skulle lyssna till den som avslutning. Och den säger lite om Franciscus. Han sammanfattar sin insikt i Herrens bön. Du helige Fader vår skapare, återlösare, tröstare och frälsare. Du som är i himmelen, i änglarna och helgonen. Du upplyser dem till kunskap eftersom du Herre är ljus. Du tänder dem till kärlek eftersom du Herre är kärlek. Du bor i dem och uppfyller dem så att de blir saliga eftersom du Herre är det högsta goda. Du från vilken allt gott kommer och utan vilket intet gott finns. Helgat var det ditt namn. Må kunskapen om dig klarna i oss så att vi kan urskilja vad som är bredden av dina välgärningar, längden av dina löften, höjden av ditt majestät och djupet av dina domar. Tillkommer ditt rike. För att du ska härska i oss genom nåden och låta oss komma till ditt rike. Där är anblicken av dig tydlig, kärleken till dig fullkomlig, gemenskapen med dig salig, njutandet av dig evigt. Ske din vilja så som i himmelen såg på jorden, så att vi älskar dig av hela vårt hjärta. Ständigt tänker på dig, av hela vår själ alltid längtar efter dig, av hela vårt sinne inriktar all vår strävan på dig, söker din ära i allt och av alla våra krafter uppbjuder all vår styrka och alla själens och kroppens sinnen till att lyda din kärlek och inte till något annat. Och så att vi älskar våra medmänniskor liksom oss själva och efter förmåga drar alla till din kärlek. Gläds åt andras välgång lika mycket som åt vår egen. Känner medlidande med dem i motgången och inte är någon till anstöt. Vårt dagliga bröd. Din älskade son, vår Herre Jesus Kristus, giv oss idag. För att vi ska minnas, förstå och vörda den kärlek som han visade oss och allt som han för oss har talat, gjort och utstått. Och förlåt oss våra skulder. Genom din outsägliga barmhärtighet, genom kraften av din älskade sons lidande och genom den saliga jungfruns och alla dina utvaldas förtjänster och förbön. Så som och vi förlåta dem och skyldiga äro.
Och hjälp oss, Herre, att fullständigt förlåta det som vi inte helt förlåter. Så att vi för din skull verkligen älskar våra ovänner och hängivet ber för dem inför dig. Inte lönar någon med ont för ont och strävar efter att med din hjälp vara alla människor till nytta. Och inled oss icke i frestelse, vare sig en dold eller öppen, en plötslig eller oförutsedd. Och fräls oss från den onde, det förgångna, det närvarande och det kommande. Det finns flera saker som jag naturligtvis inte har sagt här i den här meditationen över Fader vår, utläggningen av Fader vår, så att jag hoppas att ni, eftersom det är sammanfattning av evangeliet, så är det mycket mer som ska sägas egentligen. Jag hoppas att ni läser de här numren sedan i katekesen, som är alltså 578, och det är inte så värst många, men det slutar med 598. Så 578 till 598. Låt oss stå upp och be den bön tillsammans som Herren har gett oss. Fader vår som är i himmelen, helgat var det ditt namn, tillkommer ditt rike, ske din vilja så som i himmelen så och på jorden. Vårt dagliga bröd giv oss idag och förlåt oss våra skulder så som och vi förlåta dem oss skyldiga äro, och inled oss icke i frestelse, utan fräls oss ifrån ondo. Ty riket är ditt, och makten och härligheten i evighet. Amen. Tack för idag.